svaret från infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna, på interpellation 280, taxameterdispensen, av Maria Stockhaus, Moderaterna. Varsågod, infrastrukturministern. Tack, fru talman. Maria Stockhaus har frågat mig om jag är beredd att förlänga taxameterdispensen under 2021. Först och främst så vill jag understryka att taxitrafik är en viktig del av transportsystemet. Och hittills har det funnits krav på att taxifordon ska ha taxameterutrustning installerad, samtidigt som det har funnits möjlighet att få dispens om det funnits synnerliga skäl för detta. Riksdagen beslutade 2014 att tillkännage för regeringen att den nuvarande möjligheten att bevilja taxameterundantag bör upphävas. Och det var ett av skälen till att regeringen utarbetade förslag till nya regler på taxiområdet. Riksdagen beslutade i enlighet med regeringens förslag i juni 2018. Moderaterna var ett av de 7 partier som röstade ja till regeringens förslag. Och möjligheten till den så kallade taxameterdispensen avskaffades därför från och med den 1 januari 2021. Och det huvudsakliga syftet med att avskaffa taxameterdispensen är att förbättra Skatteverkets möjligheter att bedriva skattekontroll av taxiverksamhet. Det är en viktig del i arbetet med att skapa ordning och reda i taxibranschen. Mot bakgrund av coronapandemin och dess påverkan på branschen inkom förslag under våren 2020 på att återinföra möjligheten att meddela taxameterdispens, alternativt att dispensen skulle förlängas. Regeringen remitterade därför i september ett förslag om en tillfällig förlängning av dispenserna. Ingen av remissinstanserna var positiva till förslaget. Svenska Taxiförbundet framförde till exempel i sitt remissvar att en bibehållen möjlighet att få dispens från taxameterkravet skulle innebära att ett fåtal aktörer gynnas på bekostnad av den stora merparten taxiföretag. Tack så mycket. Maria Stockhaus, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman, och tack så mycket, statsrådet, för svaret. Som infrastrukturministern påpekade så har covid-19 slagit hårt mot transportbranschen i allmänhet och taxibranschen i synnerhet. Och det gäller även hyrverksbranschen, som är ju en liten del av det som klumpas ihop under taxibranschen. Freys hyrverk i Stockholm har till exempel förlorat 90% av sin omsättning under 2020. Det är exceptionella omständigheter som har drabbat branschen och det kräver exceptionella åtgärder. Tyvärr agerar regeringen sent och oftast inte tillräckligt. Det gäller flera andra områden inom transportområdet, till exempel YKB som vi ska debattera imorgon och förlängningen av det, samt även trafiktillstånden för yrkestrafik där, som orsakar problem när bolag är tvungna att ställa av sina fordon under lång tid för att minska sina kostnader. Fru talman! Som infrastrukturministern påpekade så stod vi moderater bakom de nya regleringarna av taxibranschen. Och de nya regleringarna delar upp taxibranschen i dels taxibilar med traditionell taxameter och taxi där man betalar ett fast pris och bokar sin resa via en godkänd beställningscentral. Syftet som vi står bakom är att få en taxibransch där aktörerna har likvärdiga villkor och där fusk kan stävjas och där resenärer kan känna sig trygga. Möjligheten till undantag från att ha taxameter som Transportstyrelsen tidigare kunde ge tog bort i samband med den nya lagstiftningen. Enligt lagstiftningen så ska bilar som inte har taxameter ha något som kallas särskild utrustning för taxifordon. Det intressanta är att det finns ingen sån utrustning att köpa i dagsläget. Och de som tar fram taxameter och annat hävdar att det är för dyrt att ta fram och att de krav som Sverige ställer på den tekniken i den här utrustningen är mycket högre än till exempel Norge, där man har valt att använda en app som är betydligt billigare och enklare. Under den här pandemin så har inte att ligga på utvecklingen av den här andra utrustningen har inte riktigt varit fokus för taxibolag och hyrverk med tanke på att man just nu kämpar för sin överlevnad. När regeringen föreslog den här förlängningen så skickades den ut på remiss, absolut. Men det som statsrådet skriver i sitt svar stämmer inte. Att det inte var någon som var positivt. Transportföretagens remissvar var definitivt positivt till en förlängning. Och läser man hela svaren från både Hyrverksföreningen och Freys hyrverk i Stockholm så säger de väldigt tydligt att i första hand vill de ha en egen lagstiftning för just hyrverksverksamhet, i och med att det inte är samma sak som vanlig
taxiverksamhet. Men om det inte är möjligt så vill man absolut ha en förlängning av den här dispensmöjligheten. Så att det som står i svaret kring just remissinstanserna och hur de har agerat, det stämmer inte eftersom det var flera som var positiva till en förlängning med tanke på omständigheterna. Och konsekvensen av det här blir att framförallt de som har hyrverksverksamhet, som bland annat Freise som har funnits ända sedan de körde med häst och vagn, men även företag som bara kör samhällstransporter mot fakturor och som också skulle falla in under den här andra typen av taxiverksamhet, de får helt enkelt lägga ner sin verksamhet nu. Det är inte ekonomiskt möjligt för dem att köpa taxameter till sina bilar. Det finns ingen annan utrustning och de får inte förlängt. Är tycker statsrådet att det är rimligt att de här bolagen nu tvingas lägga ner sin verksamhet? För det är där vi står nu. Tack. Tack så mycket. Infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Tack Maria Stockhaus. Först om det tycker jag slarviga påståendet. Regeringen agerar för lite och för sent. 17 mars, redan precis i inledningen av hela pandemin, kallade jag in både samtliga branscher, det var flyget, det var sjöfarten, det var godstransporter, det var persontransporter, för att snabbt kunna få in synpunkter och kunna bereda dem så att vi i tur och ordning kunde leverera historiskt många förslag för att stödja transportbranschen, både med generella insatser och med specifika insatser. Och jag vet att jag vid ett flertal tillfällen då också var i utskottet och informerade bland annat Maria Stockhaus och andra företrädare för Moderaterna, och jag såg inte att det kom några andra förslag därifrån, mer än möjligtvis flygskatten, vilket även en och annan bransch föreslog. Och jag tror att de flesta idag inser att avskaffandet av flygskatt när det inte går några flyg kanske inte hade varit det mest lämpliga åtgärden att lägga resurser på. När det gäller taxibranschen så den proposition som vi nu talar om, den röstade ju Maria Stockhaus för tillsammans med andra 270 ledamöter i Sveriges riksdag. Och det var ju bara mot bakgrund av pandemin, för här har ju ändå varit 2 års tid där man haft möjlighet under dispanstiden att förbereda sig för införandet av den nya taxameterlagstiftningen. Så vill jag ändå pröva möjligheten. Är det så att vi behöver ge dispens? Därför remitterade vi också det här förslaget på regeringens initiativ. Men det fanns ju som sagt en bedövande kritik mot detta. Taxiförbundet skriver så här. Merparten av taxiföretagen har kostnader för taxameterutrustning, medan ett fåtal hittills har kunnat få undantag och därmed minskade kostnader, vilket är en konkurrensfördel vid offentliga upphandlingar. Om möjligheten till dispens från taxameterkravet återinförs, om än med restriktiv tillämpning, så gynnas därmed ett fåtal aktörer på bekostnad av den stora merpart taxiföretag som är ålagda att uppfylla taxameterkravet och som därmed har denna kostnad. Så mot bakgrund av vad Taxiförbundet skriver så vill jag ändå ställa frågan till Maria Stockhaus som företrädare för Moderaterna, ett parti som ändå klassiskt har tyckt att det ska vara bra och schyssta konkurrensvillkor på svensk arbetsmarknad och inte minst inom näringslivet. Delar Maria Stockhaus Svenska Taxiförbundets uppfattning? Eller är det okej att ha en ordning där de som inte valt att investera i taxameterutrustning får då konkurrensfördelar vid till exempel offentlig upphandling eftersom man har lägre kostnader? Det här är ju som branschorganisationen samlat säger. Om möjlighet till dispens från taxameterkravet återinförs gynnas ett fåtal aktörer på bekostnad av den stora merparten taxiföretag som är ålagda att uppfylla taxameterkravet och som därmed har denna kostnad. Vi har en taxibransch som har stora ekonomiska bekymmer. Taxiåkare över hela landet som pressas hårt ekonomiskt men som har tagit ansvaret och installerat i taxameterutrustning och som har tagit den kostnaden för att man vill medverka till att det ska vara ordning och reda, minskade möjligheter till skattefusk och se till att den som sköter sig också har en fördel och förtur när man då till exempel deltar i offentliga upphandlingar. Nu vill uppenbarligen ändå Maria Stockhaus öppna upp den här möjligheten. Jag är lite nyfiken på att höra hur Moderaterna resonerar i det här fallet. Tack så mycket. Maria Stockhaus, Moderaterna. Varsågod.
Tack, fru talman. I kris prövas ledarskap, och för oss är det uppenbart att regeringen har fallerat på många olika sätt när det gäller hanteringen av krisen. Att ha möten och lyssna på vad branschen tycker och vilka problem de har, det är ju en sak. Att komma till skott och fatta beslut är en helt annan, och det är framförallt där som regeringen har varit senfärdig och dessutom gjort det krångligt att söka och svårt, och dessutom tar det lång tid att få ta del av de här bidragen. Ja, det är många branscher som har problem, och det går inte att ersätta alla till 100%. Och det är viktigt att man säkerställer att de branscher vi har i Sverige och de verksamheter som finns överlever den här krisen. Och där har vi en bransch, och det gäller hyrverksbranschen, som i dagsläget inte ser att de kan överleva på grund av att det inte går att fortsätta ha dispens under ett år till, så att de får ett år till på sig att både återhämta sig men också att se till att det kommer fram en utrustning. För de måste ju erbjudas ett alternativ om, för det här är en verksamhet som inte är reguljär taxiverksamhet. Och det gäller ju som sagt också en del företag som bara sköter vissa samhällstransporter och inte bedriver någon taxiverksamhet vid sidan om. Lagstiftningen att det ska vara schyssta villkor och att det ska vara möjligt att kontrollera och undvika skattefusk i taxibranschen, det står vi självklart bakom. Men vi tycker inte att det är rimligt med tanke på omständigheterna att bolag ska behöva gå under på grund av att man inte förlänger dispenser. Och det gäller ju även de här andra delarna med IKB och trafiktillstånden som också ställer till problem. Och jag tycker att det är inte rimligt att man hamnar i en sån situation, och speciellt med tanke på att i dagsläget inte finns utrustning för de här företagen att köpa som inte är taxameter. Så jag tycker att det är märkligt att inte, så antingen att man säkerställer att hyrverken får en egen lagstiftning, vilket de efterlyste i sina remissvar till den här förlängningen, alternativt att man får förlängt under ett år till för att hitta en lösning när det gäller en annan utrustning, och att man också ser över de tekniska kraven på den här utrustningen så att det landar på en rimlig nivå, att man faktiskt använder modern teknik och tittar på till exempel Norge som har appar. Så min fråga liksom, åter till infrastrukturministern, är det rimligt att hela hyrverksbranschen nu går under på grund av att man inte förlänger den här dispensen för dem under ett år? Tack. Tack så mycket, och då går ordet till infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna. Tack, fru talman, och tack Maria Stockhaus. Jag noterar att jag inte fick svar på frågan om hur Maria Stockhaus och Moderaterna ställer sig till Svenska Taxiförbundets svar om oschysta konkurrensvillkor och hur det skulle drabba de taxiföretag som faktiskt har skött sig. För det är faktiskt så att taxibolag också går under. Pandemin har ju dragit undan benen på väldigt mycket näringsverksamhet i Sverige. Och vi har gjort historiskt stora insatser, jag tror det är 325 miljarder, för att hitta olika former av stöd, generella och specifika, för att säkerställa att ändå så många ska kunna klara den belastning det faktiskt innebär. Men det är klart att även i taxibranschen slår det hårt. Att då behålla en konkurrensfördel för den som inte gjort investeringar får man väl ändå, med förlov sagt, ändå se att det kan innebära en snedvriden konkurrensmöjlighet. Och som sagt, dispensen har ju ändå varit under 2 års tid. Så det har ju funnits förutsättningar att faktiskt också kunna ställa om. När det sen gäller den allmänpolitiska reflektionen så säger Maria Stockhaus att det räcker inte att bara lyssna in synpunkter utan lägga förslag också. Jag vill påminna Maria Stockhaus om att vi har väl aldrig haft så många förslag i Sveriges riksdag som vi beslutat som under den här tiden. Ibland med extremt kort tid. Kreditgarantierna till flyget tror jag från propositionen LAS och 50, vad var det? Ja, mindre än ett dygn senare så var den beslutad av Sveriges riksdag. Riksdagen har ställt upp på ett fantastiskt bra sätt och vi fattat väldigt många beslut för att klara en omställning. Både i form av historiskt många extraändringsbudgetar, men inte minst på transportområden, allmän trafikplikt, permanent eller stöd till flygplatser, till beredskapsflygplatser, kollektivtrafikstöd, sjöfartsstödet. Ja, listan är ju lång på alla de insatser som gjorts under den här tiden. I många fall också i samklam och i samarbete med oppositionen. Och som sagt, vid väldigt många av de tillfällen jag har varit i trafikutskottet så är det ju inte så att Moderaterna har stått med en lista med fler förslag. Mer än det jag kan påminna mig om med flygskatten, vilket de allra flesta bedömare tror att det hade inte varit något verkningsfullt styrmedel i ett läge där det faktiskt inte går några flyg.
Så tillbaka till grundfrågan. Vi har konstaterat, vi prövade möjligheten att se om det fanns engagemang och intresse för en förlängd taxameterdispens. Det var en väldigt tydlig översvallande majoritet av remissvaren som sa att nej, det går inte. Och Taxiförbundets remissvar tycker jag på ett tydligt sätt också belyser varför. Så nu får Maria Stockhaus en gång till på sig att ändå svara på frågan om Moderaternas inställning till det som Svenska Taxiförbundet ändå framför om att det här riskerar att snedvrida konkurrensen och ge en konkurrensfördel vid upphandling för de företag som inte valt att under den här tvåårsdispansen införskaffa en taxameterutrustning men därmed också få möjlighet att kunna konkurrera till exempel vid offentlig upphandling med lägre kostnader än de som har skött sig. Hur ser Moderaterna på det dilemmat? Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Maria Stockhaus, Moderaterna. Varsågod. Ja, tack fru talman. En praktisk fråga kring hur utskotten fungerar, så är det sånt som hanteras som berör ekonomi och budget hanteras i finansutskottet. Och de förslag som vi har haft från den moderata trafikkommittén, de har vi spelat in till våra kollegor i finansutskottet. Och det är också där som Moderaterna har drivit regeringen framför sig, inte minst när det gäller stöd till företag där regeringen har varit väldigt senfärdig. Jag noterar att infrastrukturministern inte med ett ord nämner ordet hyrverk, vilket är en speciell bransch. Den är inte jättestor i Sverige, men den finns i Sverige, den finns i de stora städerna framför allt. Det är en väletablerad verksamhet och att anklaga dem för att inte sköta sig tycker jag är slarvigt. Hela lagstiftningen kring den nya lagstiftningen kring taxi handlar mycket om att komma åt och kunna kontrollera att det inte sker fusk i de här nya fenomenen som Bolt och Uber och sånt som har kommit fram. Men hyrverken är företag som har funnits i Sverige under lång tid och som sköter sig, betalar sina skatter och har anställda med kollektivavtal. De hamnar i kläm nu i och med att det verkar inte som om man läste hela deras remissvar i och med att de var väldigt tydliga med att det behövs särskild lagstiftning för just hyrverken i och med att det är en speciell typ av verksamhet som nu riskerar att försvinna helt och hållet i Sverige i och med att den här dispensmöjligheten inte förlängs. De bedriver en annan typ av verksamhet än taxi. Det är en separat bransch. Och nu, jag återkommer till den frågan att se över lagstiftningen kring hyrverken så de får en chans att överleva och att säkerställa att de också får dispens från kravet på taxameter under 2021 så att vi inte förlorar den här anrika branschen i Sverige som fyller en viktig funktion. Tack. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för infrastrukturminister Tomas Eneroth. Varsågod. Tack fru talman. Jag konstaterar dels att jag inte även denna gången fick svar från Maria Stockhaus om hur hon ser på Svenska Taxiförbundets remissvar om konkurrensen i taxibranschen och de taxiägare som sköter sig. Och det andra är att Maria Stockhaus tillhör ju ändå en av de 271 ledamöter som ställde sig bakom ett förslag här som låg i riksdagen som sa att om 2 år kommer vi införa krav på taxameter. Det innebär att hela branschen, alla aktörer har under 2 års tid vetat att man haft den tiden på sig att ställa om. Att kunna klara en omställning inför de nya regler som vi gör för att man ska förhindra skattefusk. För att man ska se till att vi har en bra ekonomisk kontroll på verksamheten i en bransch som ofta faktiskt har varit drabbad av en del oseriösa entreprenörer. Dit hör naturligtvis inte Freys hyrverk. Det är ett renommerat och väldigt etablerat och bra företag. Men samtliga företag inom hela denna sektorn har haft över 2 år på sig att faktiskt också kunna anpassa sig. Så att vad riksdagen sa då, vad Maria Stockhaus i det sammanhanget röstade för, det var att ge tydligt besked till en bransch som under lång tid hade klagat på att det var oklara villkor för vilka regler som gällde om taxameter. Och där det fanns återkommande rapporter om att man i brist på den regleringen riskerade att ha en del som hade skatteundandrag och därmed fick konkurrensfördelar. Nu skapar vi ordning och reda, fick ett tydligt regelverk. Och det hinner knappt träda i kraft före Moderaterna där och återigen ändå föreslår att man kanske ändå inte ska tillämpa det man själv har röstat för. Jag tycker ändå det är lite anmärkningsvärt. Tack så mycket. Och då var debatten med anledning av interpellation 280, taxameterdispansen av Maria Stockhaus, Moderaterna, därmed färdigdebatterad.